Välkomna till STIM och till STIM Music Room. Jag heter Anton Valtteri. Jag har träffat många av er sedan innan, men många nya ansikten också. Jag jobbar här med Rider Relations, vilket innebär att jag kan vara er kontaktperson här på STIM. Någon som ni kan komma och prata med, ställa en massa frågor till, eller om ni behöver liksom få expertishjälp, så hjälper er gärna att komma i kontakt med folk i resten av huset. Och jag är också en av dem från vårt team som jobbar med det här stället, STIM Music Room, som är er arbetsplats hos oss som låtskrivare. Så att alla som är STIM-anslutna får komma hit och arbeta när som helst. Vi har öppet 9-5, alla vardagar. Om man behöver en arbetsplats eller ett ställe att byta miljö på, så bara komma hit och dricka kaffe och använda vårt wifi och ta sina möten här eller träffa oss. Och utöver det så har vi två studios som ligger här precis bakom mig, som går superbra att boka, helt kostnadsfritt, de är väldigt populära. Så att som det ser ut nu så tror jag nästa lediga tid i slutet av november. Men det är samma där, de är öppet varje dag, måndag till fredag, 9-5, man bokar heldagar. Så det är bara komma och arbeta, man vill byta miljö eller man behöver referenslyssna på en mix och vill spela högt, så går det superbra. Idag så kommer vi snacka om vårt stipendium som vi delar ut. Vi har märkt att det finns mycket frågor eller att det finns mycket missförstånd eller rykten kring hur det funkar egentligen. Så jag tänkte att det här är kanonmöjlighet för oss att få möjlighet att prata direkt med er som vill söka stipendiet. Och bara reda ut hur man på bästa sätt söker och vilka frågor som kan dyka upp och sådär. Så att med mig här idag så har jag ett gäng experter. Till att börja med så har min kollega Patrik Svantelius. Vill du presentera ett kort, Patrik? Ja, jag ska börja. Jag jobbar här på STIM som rådgivare och med Anton. Jag sitter också i STIM stipendiekommittén och jag har blivit tredje år för att lyssna på all fantastisk musik som skickas in. Det ska vi prata mer om sen. Jag är gammal musikförläggare, jag jobbar som A&R, skivbolag, som producent och lite misslyckad artist och låtskrivare också. Och bredvid Patrik som är Ann-Kristin Dil. Ja, och jag är verksamhetschef på Svensk Musik som är dotterbolag till STIM. Och jag är också ordförande i STIM-stipendiekommittén. Och jag är gammal operasångerska, frilans 30 år. Kämpade, men det var väldigt skojigt. Och därför tänker jag extra på er som majoriteten av er är ju frilansare. Och hur viktigt det är att fortsätta sitt unika uppdrag och verkligen få fram det som ni har inom er. Jag tycker det är kanonviktigt. Jag tycker det är så kul att se alla er här idag. Och ja, vi vill ju bara att ni ska komma fram med ert skapande och komma till er rätt. Och sen har vi Pelle Floberg. Ja, hejsan. Så gör vi. Ja. Det här med att sitta i STIM stipendieteam, det gör jag ungefär en gång om året, nämligen då när det delas ut och inför. Det jag gör annars, det är att svara på frågor om gammal, äldre svensk populärmusik, det som i dagligt tal kallas skapsarkiv. Så där hittar ni mycket inspiration om ni är nyfikna, allt finns på noter där. Ni är väldigt välkomna att besöka oss via svenskmusik.org, vår hemsida. Men nu är alltså här egenskap av STIM stipendieteam tillsammans med min kollega Lisa. Sådär. Ja, hej, jag heter Lisa Sandborg och jag är ganska ny medarbetare på Svensk Musik. Så det här blir mitt första år där jag är med i stipendieteamet. Det ska bli jätteroligt att sitta med och höra all fin musik som skrivs. Sen är jag också samordnare för det som heter STIMs resebidrag som man kan söka inte bara en gång om året utan när som helst. Så att den upphovsperson som vill åka för att vara med om utförandet av sitt verk kan alltså då söka ett stipendium för resa och logi för det här uppdraget. Det skulle kunna vara fler som söker det, så välkomna med sådana ansökningar också. Fast idag ska vi prata om STIM-stipendiet.
Jag tänkte egentligen att vi går igenom processen från början till start, eller från början till slut, om hur man skickar in en ansökan, vilka delar som krävs, och så går vi igenom, jag har förberett lite olika tankar och frågor som dykt upp för mig. Om det dyker upp tankar hos er, så hoppa gärna in eller vänta till slutet om ni vill, så se till att besvara dem. Så Pelle, nu jag har loggat in här på mina sidor. Vad är första steget? Ja, man får hålla sig till rubrikerna i vänster i bild. Och nästan i slutet där så ser du någonting som stipendium, och där klickar man för att öppna formuläret. Jag kan nämna för alla, det står ingenstans, men Google Chrome är den webbläsare som fungerar mest friktionsfritt här. Vi har fått försäkring om att alla ska göra det, men erfarenhetsmässigt så får man minst problem med den webbläsaren. Vill man inte använda den i övrigt så kan man ju installera den och lavera hem den på nytt i nästa års ansökan. Hallå! Här till en start så verkar det som att mycket är förfyllt. Jag exempelvis har inte mitt telefonnummer, typ artistnamn, anknytningsort. Är det här något som jag måste fylla i? Ja och nej. Anknytningsort är främst för vår kommunikationsavdelning, men också för de som sitter i kommittén, för att man ska sprida gracerna lite så att inte alla kommer från Stockholm, Göteborg och Malmö. Nu bor många i de här städerna, men man kanske är född någon annanstans. Och det är ett av skälen. Ett annat är att vi vill göra lite reklam för STIM-stipendium, och då kan man nå lokalpressen på de här orterna som blir jättestolta när stadens dotter eller son har fått ett stipendium och vill skriva om det. Ja. Vidare bankkonto. Är det något jag behöver tänka kring där, eller är det bara att köra på i vind? Jag exempelvis har ju inte ett bolag, utan det där är mitt liksom, privata konto. Nej, det man kan nämna, jag tycker inte man behöver bry sig så mycket. Men en viktig detalj här är att STIM-stipendium är skattefritt. Så att man behöver inte hålla på och trolla för att få pengarna på något annat konto än där STIM-pengarna kommer in. Man kan tala om för sin revisor att det förhåller sig på det viset. Det är också en av anledningarna till att man bara kan få ett STIM-stipendium två år i rad. Sen så börjar Skatteverket bli intresserade, och man ser det som periodiskt. Det är väl vad jag kan säga om Mario. Det här var en sån grej som ni har liksom förberett mig för den här dagen. Hajade till på utbildning och verksamhet. Skola, inriktning, examensår, totalt antal år som jag studerat. Är det något som påverkar liksom, hur kommittén sen arbetar, eller varför vill man ha den informationen? Du får ett sånt här politikersvar. Alla frågorna är mest tänkta för att se hur pass aktiva ni är som upphovspersoner. Och det ser man bland annat genom då vilka utbildningar man har gått. Det kan också imponera om man gör någonting, en ganska svår genre, och autodidakt. Det väcker ju ett intresse hos kommittén. Så. Det är bara att berätta om man har gått i någon musikskola av något slag. Vad är liknande det här med bolagsformen? Får jag bara tillägga där att hos kommittén, det är ingenting som påverkar huruvida man får stipendium eller inte, utan all bedömning utgår från de filer som ni bifogar. Det är där som ni ska lägga ut krut. Sen det här är ju mer att man kan informera, och det är bra att sprida information om sig själv. Men det påverkar inte huruvida du får ett stipendium eller inte, vad du skriver i den där rutan. Kanske lite på det ämnet, Patrik, skulle du kunna berätta lite om vilka som sitter i kommittén och liksom hur ni arbetar? Ja, det har du. Jag kan ta det. Det är fem stycken som är ledamöter som sitter på ett rullande schema. Och i år är det då Lisa Lindbacka, det är Alina Deversersky, det är Mattias Rodry, Per Lindgren och Patrik. Och en del sitter på sitt första år, en del andra på andra och tredje. Så att det är ju viktigt då för kunskapen att man kan överlämna till nästa ledamot, att det hela tiden rullar på, att man inte byter ut hela kommittén.
Sen har vi också en textledamot, och i år är det Frida Hyvönen. Och textledamoten sitter ett år i taget. Så det är de som det består av i år. Och rent formellt så är det ju så att det är kommittén som beslutar, som lämnar fram ett förslag som sedan STIMs styrelse beslutar också. Så är själva ordningen av det hela. Och min roll då som ordförande, jag sitter inte och gör någon bedömning, utan min roll är att vara STIMs styrelses förlängda arm, kan man säga. Jag är där för att se till att det sköts när det gäller jäv. Så fort någon anmäler jäv, det har alla skyldighet att göra, så skriver vi in det i den aktuella ansökningen och den personen går ut ur rummet medan bedömningen görs av den ansökan. Det är något som är jätteviktigt. Och varje dag tar vi också fram statistik när det gäller genus. För det är också en sak som vi har fått i uppdrag av STIMs styrelse att verkligen lyfta. Kan du berätta lite mer om jäv? Ja, det kanske är så, men det är om man sitter i kommittén och ens fru eller man eller barn söker, eller någon som man har ekonomiska göromål med så att man skulle tjäna på att den här personen fick ett stipendium. När man liksom i magen känner att undrar om jag kanske har lite för nära association till den här personen, då är man skyldig i kommittén att anmäla det, och då skriver vi in det. Jag tror att alla nog förstår vad jäv är. Det är när man känner att aj då, jag är ute på hal is här. Då ska det anmälas. Ja, och det är inte bara ekonomisk vinning, utan det gör man faktiskt i tajt med någon på något sätt. Så, eller tvärtom skulle jag säga. Man är riktigt arg på någon, så det är inte heller så. Nästa del, du nämnde ju här att man både kan söka som musikskapare eller som textförfattare. Hur skiljer sig det sinsemellan med hur ni lyssnar musiken kontra att läsa en text och balansen däremellan? Ja, det är ju väldigt många av er här som skriver både text och musik. Och när man säger att man söker som text, då tänker vi mer att det är att man söker som större delen av ens inkomst kommer via textskrivandet. Så skriver man både text och musik, då söker man ju för musiken, så att säga. Har du något mer? Pelle, du får ju många frågor. Jag får den här frågan ställd på så många olika sätt, kan jag säga. Det är en väldigt vanlig fråga som är svår att svara på. Jag brukar alltid gå tillbaka till historiken, fast jag är ombedd att inte göra det idag, men jag tänker göra det i alla fall. Det var så att de som lever på att skriva texter hade väldigt svårt att söka STIM-stipendier. Det var därför det kom till, så det är de det är riktat till. Som fokuserar liksom stenhårt på just den biten. Det är de vi vänder oss till i första hand. Och sen så beror det på vad man känner själv. Om man tror att det här är någonting jag gör allra bäst, då söker man som textförfattare. Jag hade en fråga. Du sa att om man skriver text och musik så är musiken man söker. Ja, du inte beslutar att du vill söka enbart som text. Nej, men så att man inte kan både text och musik. Men så att man bara med musiken så man skriver text och musik. Nej, du blir bedömd för både text och musik, naturligtvis, alltså, i båda fallen. Men du får en särskild spaning över vad du har gjort om du anmäler dig som bara textförfattare. Så du får Frida Hyvönen? Ja. Härligt. Nästa punkt här står det: beskriv din konstnärliga verksamhet. Det ser ut som att det är ganska kortfattat i 300 tecken, men hur utförlig ska den vara? Är det något som också tas med i arbetet som har varit lite roligt? Ja, jag tycker generellt, med tanke på vad Patrik och hans kollegor har att göra, så ska man alltid uttrycka sig med lite torrt språk, kort och kärnfullt. För man tar nästan 2000 ansökningar och multiplicerar det med 15 minuter, så blir det otroligt mycket tid de måste lägga ner på att gå igenom allting. Så det är vinnande att uttrycka sig så att de snabbt fattar vad man vill få fram, tror jag. Mm. Patrik kanske har någon kommentar till det. Alltså, på något sätt så det går inte att säga vad man ska skriva där, men det är ändå en
möjlighet att uttrycka vad man vill eller vad man kommer ifrån eller vad man håller på med, vad man ska. Och det är faktiskt otroligt spännande att läsa vad folk skriver om som musik. Det blir ändå en dubbel effekt. Men känner man inte för att uttrycka sig särskilt yvigt så skriver man kort. Ett annat sätt att uttrycka det där som också används internt, beskriv dina aktiviteter. Du jobbar i studion, du producerar en skiva eller vad man nu håller på med. Vad, när och hur, och med vem kanske man kan säga det kort. Man behöver inte skriva om man ska rädda världen, även om man ska göra det så kan man skriva det. Nästa är så, andra erhållna stipendier om minst 10 000 kronor de senaste 4 åren. Är det någon som påverkar ens chanser om man har fått många stipendier från andra håll? Eller kanske det är rent av stipendier från studier? Det ser ju väldigt bra ut, om man har fått flera, då har man blivit uppmärksamma. Det är väldigt positivt att alltså man har någonting sånt att visa upp. Andra har ju uppskattat det man gör, så det är bara plus man fyller i det. Å andra sidan så kan det vara hög tid om man inte har fått något så. Om man gör något fantastiskt och aldrig har fått ett stipendium så är det också en spin. Absolut. Nästa tycker jag är kul. Vad ska stipendiet användas till? Får man säga att man ska köpa en båt? Liksom? Absolut. Stipendium, det är jätteviktigt, för det är en ganska vanlig fråga. Det är inte något projektbidrag. Utan du kan ha ja, 1001 olika skäl till att behöva de här pengarna. Det vi ser med glädje på är givetvis om det är någonting som kommer generera ny musik. För det är syftet med hela STIM-stipendiet. Och det är många som behöver köpa ny teknik till exempel, det är ett vanligt argument. Men det kan vara någon som också behöver ta ledigt från brödjobb för att få tid att komponera. Det är också en ganska vanlig orsak. Och det är helt enkelt bara att skriva det hjärtat är fullt om, så att säga. Härligt. Finns det någonting som man inte liksom, alltså som man inte accepterar? Nej, du kan skriva att du måste åka på semester om det är det, så att du är så tjockad. Men vad tycker du om det finns liksom begränsningar till vad pengarna kan användas till? Men det är inte ett projektbidrag, så att det är helt upp till dig som sökande. Det är roligt som sagt på STIM synpunkt om det går till någonting som kommer att bli mer musik som verkar mäts. Det här kan kännas som en helt potatis genre. Väldigt många skriver väldigt olika musik. Man kanske inte vill bli genredefinierad. Eller är det något som finns en genre som är populär än en annan? Kanske det gör, men framför allt är det för att vi ska kunna dela upp det här arbetet på kompetens. Det är svårt att jämföra barnvisor och opera efter varandra till exempel. Så man försöker sortera upp det här så att rätt personer i början, för arbetet med STIM-stipendium, det delas upp i två, så att säga. Och i början så sitter var och en av dessa ledamöter och lyssnar på det som är deras kompetens, kan man säga. Och utav alla dessa, vi säger att det blir 2000 ansökningar i år, är det kanske 500 som går vidare. Och där man sitter tillsammans i grupp, hela stipendiekommittén, och bedömer och diskuterar arbetsproverna. Och här är väl också på sin plats då att säga att första delen är ju anonymiserad. Och det är en väldigt viktig del för er alla att känna att den delen är så. Och första delen går ju egentligen ut på att kvalificera sig till den andra bedömningen. Där då man kan se all information som kommittéledamot. Så det tycker jag är väldigt bra del. Men i det här kommer väl också som ett litet tips då att som första fil, lägg in det som på en gång liksom, det här är jag. Så att den som lyssnar igenom på en gång får en uppfattning om, ja men det här är det unika i den här personens skapande. En fråga bara till det som du sa, är det att i den första gallringen kommer musiken att
höras eller så lyssnar du på musik under den första gallringen? Ja, absolut. Mm. Det är, man läser inte utan man lyssnar igenom först. Mm. Sen sista punkten här, så övrig info. Den har ett strax över 1000 tecken. Det finns möjlighet att skriva ganska mycket. Ja, och där tycker jag att ni ska passa på att skriva. Berätta lite grann om er situation. Om ni så lyster helt enkelt. Berätta, jag så här ser mina filmer ut därför att jag har inte haft tid kanske att eller råd än att gå in i studio. Jag jobbar på det här sättet. Min plan är att kunna gå vidare på det här viset. Så beskriv vad det är. Det ser ut så här därför att, och min önskan är så här. Men då är det specifikt till det man skickar in man ska beskriva, eller? Ja, det gör du ju som du vill. Du kan ju välja det, eller om du vill berätta någonting generellt om dig själv som skapare. Ja. Det bestämmer du själv. Men det ger en möjlighet, tänker jag, att där får ni ge röst för sånt som kanske inte finns plats för på andra ställen i ansökan. Nu kan man ju ansöka, det är liksom ansökningsperioden är öppen. Till den 20:e. Till den 20:e. Ja, och det är 3:00 som vi stänger. Och anledningen till att vi stänger 3:00, så där mitt på dagen kanske ni tycker. Men det är ju för att ni ska kunna ringa eller mejla oss om det är något problem med ansökan. Så för vi finns ju på plats då. Det är den fredag 3:00. Så har vi gjort av hävd och vi fortsätter nog så ett tag till. Man skulle ju kunna stänga vid midnatt, men då finns ingen på plats. Skjut inte på det. Det är en spontan lärdom från förra året. Jag träffade ganska många som verkligen sköt på det sista dagen. Och tänkte att det kanske var till åtminstone 17. Och då måste man ju vänta ett helt år. Så se till att göra det i tid. Det är verkligen en rekommendation. Så det är några frågor, Anton? Ja. Första verket skulle ju fånga uppmärksamheten då, liksom. Ja. Och nu ska man tänka till med andra verket. Ska man då visa på dynamik, kanske att lugna, eller skulle du rekommendera att man ska inte ta det uppmärksamheten? Jag tycker generellt du ska visa det. Lägg in de filer som du tycker representerar ditt unika musikskapande. Det som är din röst, så tycker jag. Det som du är mest stolt över, som du tycker, ja, men det här visar den jag är idag. Ja. Om man som skapare fokuserar på bredd och skizofreni, ska man då försöka hitta en nisch och presentera sig från den, eller ska man skicka in massa olika grejer som är högt och lågt genremässigt? Alltså, är bredd din grej, så om bredd är din grej, så visa bredden. Okay. Men jag skulle också rekommendera att du skriver det i den här sista delen, att du har valt att visa bredd därför att det är en del av ditt uttryck. Ja. Jag vet inte om ni svarade på det tidigare, men jag tänkte angående verk. Spelar det någon roll om det är verk som är registrerade än eller släppta än, eller kan det vara verk som... Nej, det finns inga krav om att de ska vara publicerade. Det som gäller är att de är verkanmälda, annars går det ju inte att välja dem helt enkelt i ansökan. Det är väldigt mycket musik som ännu inte har hunnit ut på Spotify och vad det nu kan vara för något. Mm. Men just när det gäller verkanmälan, var ute i god tid, för det tar ju några dagar innan det blir anmält, så att det kommer upp som val i er ansökan. Så det tycker jag ni ska vara mycket noga med, så ni inte gör det sista dagen, för då är ni rökta. Så får ni en fråga i soffan. Ja, det var en samma fråga som nyss här, men specificerat, där man ska välja genre. För jag tjänar ju min inkomst på konstmusik och housemusik. Så det är en genre stigare. Vi har ju en handfull här. Ja, men vilken väljer man? Ja, vi kan ju dela upp arbetsproverna mellan ledamöterna, så att det du söker med först skulle jag välja som genre. Alltså den första filen eller partituret, om du nu handlar om konstmusik. Ja,
det skulle jag välja som genre. Sen så upplever den personen att ja, men det här är inte riktigt mitt bord och då kommer någon annan att ta vid och så bedömer man det tillsammans som en helhet. Så att man får ju ta det som det liknar mest. Det här är inte fullödigt på något sätt. Det kommer hela tiden nya genrer. Men vi har också en, vad ska vi säga, en avhållsamhet mot att ändra för att det förstör statistiken genom åren. Det är värdefullt att se liksom vilka det är som har fått och som kanske borde premieras för att de inte har fått så mycket tidigare och så vidare. Så att, ja, vi vill gärna behålla statistiken genom åren. Därför ändrar vi inte så mycket på det här med genre. Och det är främst ett verktyg för att det ska komma rätt person till handa och bedöma. Men välj verkligen att lägga först det du tycker är den starkaste kort som är viktigast för dig eller som visar för mest dig själv. Och skriv sen i texten att det här är min bredd. Det kan vara ganska bra att det syns att det är genomtäckt och så vidare. Det som kommer hända då att om du börjar med konstmusik så kommer han och sen som håller på med konstmusik. Kommer han se det där och sen kommer han passa vidare då den som håller på med paus. Så att det är en spel på det där också. Ja. Jag undrar, reggae finns ju inte som genre att välja. Jag undrar om man gör liksom pop, I guess, men med jättemycket reggae influenser. Är det då liksom, jag tänker jag som att du sa att vi fyller på med en person. Är det då liksom typ världsmusik, eller vad skulle ni säga liksom? Det är lite ställd, jag undrar om det här har ramlat bort nästan. Jag skulle stänga under pop. Ja. Men det funkar egentligen inom alla subchanser också. Utom konstmusik. Och text, kanske. Du har framme? Ja. Spelar det någon roll, om man säger att det är liksom, ny obetydlig musik eller sånt som redan är utgivet? Alltså, värderingen är det olika? Liksom, kan man blanda med? Du kan blanda. Det man inte ska göra det är väl att ta allt för gammal musik skulle jag säga bara. Alltså om man räknar verkanmälningsbrotten då. Det fanns en regel en gång i tiden som gjorde att man bara kunde ansöka med verk som inte var äldre än 3 år. Men den regeln togs bort av praktiska skäl. Men i och med att hela syftet med STIM-stipendium är att få till mera ny musik av hög konstnärlig kvalitet som det heter, så ska man försöka lägga sig rätt så sent i tiden i alla fall. Du säger att 3 år är gammal? Ja, det är en gammal tumregel. Jag vet inte om man ska följa det längre. Jag tror inte på att det kanske skulle säga att något är dåligt för att det är 5 år. Det kan vara lika bra för det. Men det är ändå själva grundtanken bakom stipendiet. Det är folk som har skickat in låtar, förlåt, det är folk som har skickat in låtar som är 15, 20 år gamla utan några nya verk, då blir det lite så här. Bra. Då kommer vi ner till den punkt som man faktiskt ska skicka in sina arbetsprover. Nu är vi inne på min. Så här ligger en handfull av de låtarna som jag är upphovsperson på. Det verkar inte som att alla är med här i topplistan. Hur gör jag då? Ja, det verkar vara ett urval. Man får skriva i fältet där du håller vekaren, tycker jag. En initial. Så då flyttar sig, man puttar helt enkelt på listan. Så det som ligger sent i alfabetet visas först då, till exempel S eller T, vad du är på. Så lägger jag till en låt som heter Ingenting, ironiskt nog. Musikfil eller musikfiler, vad innebär det? Ja, det är 3 stycken format som är godkända i formuläret. Det är det vanligaste, MP3 och Apples format iTunes, som har en filändelse som lyder M4A. Idag. Jag trodde att de långt tillbaka i tiden hade A och C också, så det är möjligt att den fortfarande går. Men annars är den här MP3, M4A samt PDF för alla som ska skicka in texter respektive partitur när det gäller konstmusiken, där det är obligatoriskt
att skicka in ett partitur? Om man inte skriver konstmusik, skicka in ett partitur? Det går väl alldeles utmärkt. Det finns ju att tänka på rent praktiskt här då. Återigen, kör den här webbläsaren Chrome. För att det är flera som har kört Safari. Och jag tror även Microsoft Edge som har misslyckats med just det här. Att när ni har valt ett verk och optionen Välj fil syns, så gör man det. Men sen är det stopp. Men inte i Chrome i alla fall, utan det funkar. Då ligger den knappen kvar. Så då kan du lägga till en pdf också, eller vad det nu är du ska lägga till. Du kan alltså lägga till mer än en fil till ett verk. Har du dessutom en YouTube-video så kan du lägga in den också. Fast det kanske inte är det första vi uppmuntrar till, för det är i första hand det här länkfältet är tänkt till de som söker film, alltså genren filmmusik. Jag testar att lägga till en MP3 här. That's it. Okej. Okay. Och sen lägger till något mer. Ja, du kan ju pröva med en PDF till exempel, eller ja. Något annat också. Så vi får inte se om jag kommer med en annan här. Den fil. Här har vi en partitur. Inte min. Jag kan inte läsa det. Men nu är den här i alla fall. Ja, och när man är nöjd då klickar man på spara. Och givetvis kommer man att göra fel ibland eller tänka om helt enkelt. Och då har man ända till sista dagen på sig att ändra. Det är viktigt att komma ihåg, fast återigen, var ute i god tid. För det är så många som kommer med sina ansökningar i slutet, så systemen börjar skaka lite. Det blir alltid så hur mycket vi än överdimensionerar. Men det jag skulle säga nu, ni ser att det finns en papperskorg att klicka på. Och där tar ni bort både verk och filer. Och så kan man göra om tills man blir nöjd. Och då sparar man igen. Men spara er ansökan när ni har suttit och filat på den. Ni kan logga ut, sen kan ni logga in igen och ändra och dona tills ni blir nöjda. Och sen när ni känner att ni är det, då skickar ni in. När man har skickat in den, går det fortfarande korrigera då? Det gör det. Men som sagt, vänta inte in i det sista med sånt. För att det är så många som är på samtidigt, så då blir det trögheter i alla system. Kan man göra ändringen själv, eller måste man då gå via vår serviceavdelning? Det är bara du själv som upphovsperson som kan göra ändringar i dokumentet, ingen annan. Alltså den som loggar in som kan ändra i dokumentet och redigera i det. Sen kommer det till lite liknande det här som jag har haft sedan tidigare, om det är ditt skapande. Anton, det var en fråga. Ja, förlåt. Gud, jag är så inne i... Varsågod. Ja. Skulle ni vilja att man skriver tanken bakom låten, eller vill ni ha det till tolka själv, eller om man har något att säga så skriver den? Okej. Okay. Soffan? Jag undrar två saker. Jag kan säga först om text. Om en är använd som musikskapare, men vill ändå lyfta fram sina texter, kan den också bifoga textfil? Ja, det finns inget förbud mot det. Nej. Absolut inte. Och sen andra fråga om hur viktigt det är med kvaliteten på ljudproven? Ja, vi ska väl säga så här att innan vi visste bättre så sa jag nej, det är kompositionen som räknas. Men vi är alla människor, man hör ju det man hör och låter lite kackigt så gör ju det. Numera då att vi rekommenderar alla att göra produktionen så färdig som möjligt. Och jag tycker jag kanske Patrik har något klokare att säga än jag. Ja, men alltså kvalitet, man måste... Ytterst rätt så liksom jag tänker runt musik och så, när vi pratar om kvalitet och lyfta fram bra musik så jag ska väcka någon form av känsla. Och det kan man ju faktiskt göra med en piano, tangent och kan man inte säga att man spelar. Ja, alltså, om det till exempel är en live-inspelning kontra en liksom, producerad studio. Ja, det är alltså, vilket sak. Ja. Du tycker det låter bäst. Det känns bäst, snarare. Du är med i Gråkavaj.
Jo, men det pratar så mycket om det här med att det är viktigt att välja den viktigaste låten först. Det är hur väljer jag det? Liksom, är det den låten som jag som du laddade upp först, eller kan jag ha på listan? Ja, precis. Det är så. Den du väljer först i den här listan, det är den som kommer att lyssnas på först. Inte jättetydligt, eller vad är det som du vill? Vad sa du? Jag tycker inte det var jättetydligt. Jag har aldrig förstått det. Nej, det blir genom kontakt med STIM stipendiet team som du får reda på sådana saker. Det är riktigt. Det är inget som vi basunerar ut i något dokument eller så, men vi uppmanar alltid till det. Det är att man ska vara ute i tid, det är nästan de två viktigaste käpphästarna. Varsågod. Ja, jag vill fråga om det spelar någon roll om man skriver låten ihop med någon annan? Absolut inte. Enda kravet är att minst 50% av musiken ska vara skapad av STIM-upphovsmän, STIM-anslutna upphovspersoner. Just det, men det finns ingen så här att man borde prioritera? Nej, och det beror ju på att sedan 5 år tillbaka så är alla ansökningar individuella. Så det är upp till var och en som har del i ett verk att söka. Anna, får du? Ja. Ja, om man vill söka med åtminstone eller omixad och att man måste verka med. Ja, alltså verka med är ett måste, annars kan du inte fylla i. Du hittar ju inte dina låtar i den här i stipendieformuläret om du inte har verkan med. Alltså, så går det inte att runda den regeln. Liksom. Och om man senare blir den klar, så går man verka med den färdiga. Ja, bara du hinner före den 20 september så går det bra. Alltså. Okay. Men du kan ju lägga till uppgifter. Det här kan STIMs personal som jobbar på service svara bättre på. Jag kan ju flika in där lite. Ja. Att du ska göra en verkanmälan på det som du ska lämna in här för stipendiet, det är en bit. Sen om du säger att du inte är klar med själva stycket och du ska göra någonting och sen helt plötsligt kommer någon du vill avsätta arrangörsandel eller någonting, då gör du en ny verkanmälan. Och sen så därefter så ber du oss att ta bort din gamla som har gjorts. För då finns det bara din nya som ska gälla som verket i helhet. Så det fixar man. Det är alltså Bengt som jobbar på vår serviceavdelning och som är otroligt kunnig på alla sådana här sorts detaljfrågor. Så vi får jättegärna snacka direkt med honom här också. Även Stefan i Djur Kärnstad. Något annat? Ja, varsågod. Jo, jag bara tänkt på en sån servicefråga här då. Alltså jag blev ju ombedd att skriva en låt som hade samma titel som en låt som jag redan skrivit. Och jag fick den kalla den andra nummer 2 eller någonting, men ute i verkligheten heter den ju 2. Så finns det något sätt att skriva en låt med samma titel? Det är en bra fråga, för det är ju många verk. Grejen är att det här handlar om ett sätt att vi ska kunna betala ut ersättningen till dig när vi får musikrapport från en användare. Ja. Och finns då det här verket att det heter egentligen en låt med samma titel och att det är bara du som upphovsperson och det existerar två olika låtar. Då är det ju ändå du som får ersättning för. Men det kanske är så att det existerar två olika inspelningar på det. Och då kan det vara bra att ha ett verk, även om det är samma titel, för att man ska lägga på sådana här ISRC-koder ifall det är på nätet och så vidare. Så att man har ett verk till den koden kanske, om det är två olika låtar. Det kan vara bra. Men använder ni dem, ISRC-koderna? Vi använder dem för att vi skapar referensfiler mot de här ESRC-koderna som vi får presenterade till oss när det är på Spotify och så vidare. Ja, men inte livespelningar? Inte live, det fyller ingen funktion alls. Utan den här ESRC-koden, det är ju bara en identifiering utav just den här inspelningen. Det talar inte om vem som har skrivit låten eller någonting, utan det är den här inspelningen som aggregatorn eller skivbolaget har placerat så att de vet vad det är för låt som de rapporterar. Den här ISRC-koden tar vi och lägger till på våra verk med en gång så att man skapar en referensfil gör man upp mot
de som rapporterar. På det sättet, så fort den här låten spelas, så klickar det här mot vårt system, att vi vet att det är just din låt som är framförs. Men, ni är kvar lite här under eftermiddagen, eller hur? Jag måste faktiskt dra vid 16, men Stefan är här. Så spara en sån här servicefråga som kommer upp, och häng, om ni har tid att hänga kvar så finns det på plats. Spara. Sista delen som jag påbörjade här bara kort. Beskriv text om dig och din musik. Ytterligare en möjlighet. 250 tecken. Är det som att komplettera någonting? Något avslutande ord? Ja, jag tittar på vår fotograf här, för det är ju faktiskt Stims kommunikationsavdelning som har lagt till de här sista raderna. Ja, nej, men och syftet till den här sista, det är för att samla in uppgifter om er och ert skapande i den mån att ni blir stipendiater. För vi har ju alltid en stipendieceremoni i början på december, och då tycker vi det är väldigt härligt att presentera vilka de andra stipendiaterna är på plats. Så det är för att nästan kunna sätta ihop ett litet bröllopshäfte för att se vilka är de andra kollegorna som också har fått stipendier när man är här. Om vi ska jaga rätt på den informationen till 120 stycken stipendiater, så blir det omöjligt och säkert fel beskrivningar utav jättemånga. Så det är bara syftet, för att det bedöms ingenting det här. Ni kommer inte ens titta på det här, eller hur? Och också en länk så att vi kan spela musiken under eventet. Men det är ingenting som ingår förutom det. Men jättegärna, tacksamhetens lampa lyser som kommunikatör om ni fyller i det där. Man kan säga generellt om de här textfälten där man kan fylla i saker. Jag kan tänka mig när man gör en ansökan, man känner att fan, nu måste jag skriva jättemycket text här, för annars kommer det inte ta mig på allvar. Det är ju inte så. Musiken är viktigast. Jag tror att det är jättebra som musikskapare att fundera lite kring varför man har gjort saker, vad man ska och så vidare. Det är en nyttig övning att fundera över sitt musikskapande. Så försök att skriva någonting som känns sant och viktigt, men känn inte att du måste fylla i massa text, för det är dumt på en lösning. Jag bara tillägga där lite grann att jag tycker att ni ska se det. Jag har pratat med en hel del om er, med en hel del av er, om just det här att se det som en del av ert professionella jag, att faktiskt göra ansökningar och ja, formulera er, uttrycka vad er egentligen ni vill med musiken och texten som ni skapar. Det är en viktig aspekt av att vara proffs, helt enkelt. Och det gäller även det här valet med den första låten. Att fundera på fan, vilka namn en låta känns mest som jag. En nyttig övning och bra framsäkring. Fint, då har vi den sista lilla punkten här som är en tickbox. Jag försäkrar att de uppgifter jag angett i denna ansökan är korrekta, samt att de bifogade arbetsprover innehåller minst 15 minuter musik. Det måste alltså vara minst 15 minuter, får det vara mer än 15 minuter musik? Ja, det är jätteviktigt, annars sållas man bort av formalia fel. Det ska vara lika för alla, det är därför vi har den här regeln. Och också en lagom mängd musik för att kunna göra en bedömning. Sen kan det hända att man lyssnar på ännu mer musik, så att man behöver inte skicka precis 15-16 minuter. Men man behöver heller kanske inte skicka 3 timmars musik, för det kommer inte riktigt att hinnas lyssna på. Men bara man överstiger den här gränsen, det är jätteviktigt. Hur står det och väger mellan någon som man tycker är ungefär lika bra? Ja, då är det till fördel för den som har uppfyllt reglerna för stipendiet, och det kan vi som handläggare inte ändra på, för de är, som Ann-Kristin sa, med fastlagda av STIMs styrelse, och det har vi att rätta oss efter. Varsågod. Hej, Charlie. Så
så lite som möjligt skulle det bli när Nu pratar lite från hjärtat, men ge fan aldrig på att låtandelar till någon som inte har skrivit på låten. Period. Alltså, verkligen. Jag bryr sig, men jag kommer lyssna lös det på något annat sätt. Det är jag vet inte, det var ganska bra skriv, men sen var jag såhär, jag vet inte vad det innebär egentligen. Ett förslag är ju typ att du, om du äger exempel åt dig själv så kan du ju också ge masterprocent, att du kan ge 1 eller 2% om du äger hela master, för då, det känns ju fair istället för att betala liksom, att det är investering på båda håll. Så det, istället för att du ger för upphovsrätten. Ja, och man kan också göra ett ekonomiskt överenskommelse så att man säger att jag lovar, det ser ut att avtal helt enkelt, att du kommer få den här procenten av dina intäkter på låten, men att ge upp sin upphovsrätt är dåligt. Ja, men jag fattar, det är ju klurigt det där, om det är någon som har föreslagit att vi tar bort 2 takter här och sen ser vi liksom ett trumslag där och liksom, ja, hur är det där? Ja, men det är svårt. Då börjar man handla på gränsen mellan musikproduktion. Vi kan prata lite nu och jag sen om det här. Ja. Här kan det bli. Jag undrar om man kan bifoga en annan länk där till Spotify. Menar du allra sist? Precis. Ja, det är ett fritextfält alltså, så du kan lägga in vilken länk. SoundCloud. Ja, och jag tänkte just på det här med musik i 15 minuter. Kunde man skicka in mer än 3 filer? Ja, alltså om man säger i genren barnvisa till exempel, då kan det vara 15 verk. Det är inte ovanligt. För att det är korta, snäckiga saker ofta då. Eller stillsamma om det verkligen. 12 minuter musik på 3 låtar som funkar fjärde. Absolut. Ja. Inte begränsat till 3. Nej. Ja, förr. Okej, bra. Nej, det är från just barnvisegenren där det kan vara 15 och kanske ännu fler, upp till 20 verk då, medan konstmusiken kan vara 1 verk som är flera timmar långt. Varsågod. Den där länken, behöver det vara en släppfråt eller kan man liksom klistra in en privat länk till den? Vi har inga krav på att musiken ska vara publicerad, det finns inte någonting sånt, så det avgör man helt själv. Så. Ja. Men Spotify-länken, det är inte lönsökande. Absolut inte. Referens. Ja, det är viktigt att komma ihåg. För att det finns ju ett till länkfält där uppe. Som jag säger återigen, och det är främst avsett för de som söker i genren film. Men många som har sin musik på YouTube väljer att fylla i den i alla fall. Men vi ser helst att vi skickar ljudfiler. Och de som bedömer, de klickar ofta bort bilden. För att det ska bli så rättvist som möjligt, så de lyssnar på musiken och läser i ansökan istället för att titta på videon i alla fall. Det kan vara bra att veta. Men om man har skickat med en ljudfil, varför inte lägga med en YouTube-länk också? Så kan man ju titta på den tillsammans när du har gått vidare kanske. För att fördjupa sig i vad du har skickat in. Ja, precis. Det är en helt annan sak. Det är ju inte själva ansökningen, utan det är det som kommunikation önskar. Så det är en helt separat fråga. Som du... Den bedöms aldrig så. Ja. Det är när du har fått ett stipendium så blir de jätteglada att nu vet vi lite mer om den här flickan. Liksom, och hon är på med och kan presentera vederbörande då. Kan komplettera. Det kan vara svårt att läsa, men det står Spotify URI, inkludera gärna en länk till en låt som ligger till i spellistan över årets stipendiater. Så det är just det att så här, när du väl har vunnit priset, att vi under ceremonin kan spela upp er musik så att man får höra sina kollegors musik också. Så att det bara är kommunikativt. Ja, men då måste det vara Spotify. Nej, du kan välja någonting annat också. Vi löser det på något sätt i sådana fall. Ja, längst bak här. Ja, det är det. Ja. Bara för att förtydliga, det är väl 2 små frågor. Ska det vara partitur till filmmusik också? Nej, men däremot bild, annars bedöms den inte.
Ja, precis. Både bild och musik. Det hände förut att några sökte i filmgenren med bara ljud, men det godkänns inte alltså. Söker man i genren film måste det vara både visuellt och audiomaterial. Men det, noter är aldrig fel att bifoga om man kan. Tjur. Är det dumt att söka med samma låtar två år i rad? De har hästminne, de skrämmer mig i den här kommittén. Alltså, där har vi hört förut liksom. Jaha, så att nej, det ska man kanske inte göra. I synnerhet om det är någonting man redan har blivit premierad för. Då är det faktiskt, som du uttryckte det, dumt. Men använd gärna inte samma material år efter år. Har du andra frågor? Ja. Nej, det är bara att det som gäller med de här 50% är att det är STIM-anslutna upphovspersoner. Så att du kan ha skrivit en text och någon annan har skrivit musik och det finns ett förlag. Då har man ju en tredjedel då rent fördelningsmässigt, men det är ju ett utmärkt verk att anpeka. Ja, då gäller det alltså då att minst 50% ligger i Sverige. Så till exempel en kompositör som tillhör Norska Tono och en svensk textförfattare och ett svenskt förlag, då övertrumpar ju det. Då blir det 66-33, så att då går det bra. Det är många som skriver ihop med amerikaner, några av de här mest beryktade upphovsmännen, höll jag på att säga. Så 25% i stegen håller bra? Ja, sammanlagt måste det bli, alltså förlag och upphovsmann, 50% minst. Några andra frågor? Är det bra för att skriva mycket om vad man spelar och vad man jobbar med? Eller fokusera på ens idé, alltså konstnärliga tanken bakom? Förstår ni? Nej, men det är väl jättespännande för dem i kommittén att ta del av. Så absolut. Men du har alltså just i det fältet som lite tungt och heter beskriv din konstnärliga verksamhet, så har du inte så mycket plats att skriva. Så du får vara lite kort där. Och sen vill du uttrycka det mera, lite målande, då har du återigen det här fältet alldeles i slutet av ansökan som heter övrig information. Där är det över 1000 tecken och det är ganska mycket plats att uttrycka sig. Några sista tips eller råd eller tankar från er på scen? Ja, för det första så tycker jag det är jätteskojigt att ni har kommit hit och jag hoppas att ni alla söker STIM-stipendiet i år. Vi ser verkligen fram emot att få in alla era ansökningar och att ni är ute i god tid. Det är väl de viktigaste aspekterna. Sök! Det ska vara som att skriva i deklarationen ungefär. Det är någonting man gör varje år. 1-3 så smäller det. Vad fint. Bra. Tack så jättemycket, hörni. Det är öppet här en timme till, så häng gärna kvar och vill passa på att ställa fler frågor eller surra med varandra eller ta en kaffe, så gör gärna det.